frukost är ju dagens viktigaste måltid, sägs det. Det är ju viktigt i alla fall att få en bra start på dagen. Bibben har inte varit någon storätare, men han har faktiskt börjat äta mer och mer. Och vi försöker undvika allt för snabba kolhydrater och så försöker vi också att variera oss lite grann. Ibland så blir det en macka på ett fullkornsbröd eller något rågsurdegsbröd. Vi tycker att det finns mycket bra bröd i affären. Jag letar efter osötat, surdeg och fullkorn. Och när det kommer till pålägg för Bibbens del så blir det gärna ost, leverpastej, någon skinka och gärna med lite gurka, tomat eller paprika på. Ett kokt ägg är också jättebra om man har stor aptit. Ibland så gör vi bara omelett eller en snabb äggröra. Det finns massor med müsli-sorter och jättemånga grötblandningar i affärerna. Jag gör en egen blandning. Den innehåller lite mindre snabba kolhydrater och mer proteiner och lite mer fibrer. Och så är den jättegod. Servera gärna med lite bär. Och glöm inte, man kan spara gröt som eventuellt blir över. Den är jättegod att steka i lite smör till små grötplättar. Som mellanmål på eftermiddagen eller till frukost nästa dag. Till det här så behöver vi 8 dl quinoaflingor, 8 dl fiberhavregryn, 4 dl bovetegryn eller dinkelflingor, 1 dl vetegroddar och 3 matskedar kanel. Blanda allt i en skål och förvara torrt i en burk med lock. För en portion gröt så kokar du 1 dl grynblandning med 1,5 dl vatten och 1,5 dl mjölk och en nypa salt. Koka i några minuter under omrörning tills du har fått en konsistens som du tycker är bra.